Jag ska prata lite om ett forskningsprojekt som är finansierat av Riksbankens jubileumsfond och som då resulterade i den här boken som kom ut på Cambridge University Press för ungefär, eller ganska exakt en månad sedan faktiskt. Och det handlar om pirater på 1800-talet i Sydostasien. Man kan köpa den här boken på Bokus och Adlibris förstås, men man kan också gå in på nätet och läsa den gratis och ladda ner den. Så här tänker vi väl oss att pirater ser ut i allmänhet. De är nästan alltid män. De är vita av europeiskt ursprung. Och de hade sin bästa tid någon gång från 1500-talet och fram till början av 1700-talet. Och det är också så de framställs i mycket av populärkulturen. I böcker som Skattkammarön, Peter Pan, filmer som Pirates of the Caribbean, i spel och så vidare. Men hur var det egentligen om man tittar historiskt? Ja, det fanns ju pirater lite överallt förstås. Dels fanns de ju i Karibien i början, eller på 1600-talet och början av 1700-talet, den så kallade guldåldern för de klassiska sjörövarna i Atlanten. Från ungefär 1715 till 1725, då inföll den här storhetstiden så att säga, där många av de kända karaktärerna som Svartskägg och Calico Jack, Bartholomew Roberts och de här två kvinnliga piraterna som ni ser här, Anne Bonny och Mary Read. Men mot slutet på 1720-talet så var det slut på det roliga. England, som under 1600-talet faktiskt var känt som en nation av pirater, särskilt i Asien, tog ledningen i kampen mot piraterna. Och omkring 1730 så var de flesta piraterna antingen döda eller fördrivna eller hade gett upp piratlivet. Sen var det alltså ganska lugnt under större delen av 1700-talet. Man kunde segla till Ostindien, vilket man gjorde från Sverige och andra länder, utan att man stötte på några pirater särskilt ofta. Man köpte te och siden och porslin, kryddor och rabarber från Kina och Indien. Och i utbyte så exporterade man framförallt silver. Och den här handeln skapade ju enorma rikedomar, inte bara här i Göteborg utan även i Kina och andra länder som deltog i världshandeln. Men det intressanta här, och nu kommer jag in på det som jag egentligen ska prata om, det är vad som händer då lite i utkanten utav det här världshandelssystemet. Den här gången i Sydostasien, i södra Filippinerna. Där Sulu-sultanatet är den främsta makten. Och det här området, ska jag säga, det här är fortfarande ett av världens farligaste för sjörövare. Man kan råka ut för sjörövare, man kan bli kidnappad och annat obehagligt. Men Sulu-sultanatet dras då in mot slutet på 1700-talet i den här världshandeln. Man importerar också siden och porslin från Kina. Man köper opium från Indien och tyger. Man köper också vapen från Europa. Och för att betala det här så exporterar man en lång rad produkter som man har. Det är bland annat det är pärlor, pärlemor, det är hajfenor som man exporterar till Kina, sköldpaddskal. Det här är en sjögurka som alla ser kanske, som man också exporterar till Kina för att äta. Ätbara fågelbon, bivax och så vidare. Och för att då betala, för att då få fram de här produkterna, så använder man sig av slavar. Det är alltså slavar som plockar de här fågelnästerna i skogen. Det är slavar som fiskar pärlorna och så vidare. De här slavarna tar man inte från Afrika, som européerna gör vid den här tiden, utan man tar dem istället från närområdet. Man skickar ut från Sulu-sultanatet enorma såna här flottor utav alltså piratskepp helt enkelt, som gör då räder längs med kusterna. Man anfaller fartyg ute till havs. Man tar, och det största målet med de här räderna är just att ta slavar som man då behöver för att producera de här pärlorna och sjögurkorna och så vidare. Och det är tiotusentals människor som förs bort då från olika håll i Sydostasien till Sulu-området då för att arbeta som slavar. Och här ser vi då de stora slavrutterna, räderna alltså upp i norra Filippinerna, det spanska norra Filippinerna då. Och även utöver egentligen hela Sydostasien och ibland till och med ända bort till Bengaliska viken. Det blir alltså en man åksas på årliga räder med den västliga monsunen som blåser från maj till oktober, som då får namnet också piratvinden i det här området där man tar de här slavarna. Man börjar också etablera baser för att då så att säga förlänga säsongen. Så etablerar man baser bland annat här i Malackasundet.
där man då slår sig ner permanent för att då ägna sig åt sjöröveri och slavräder. Men i Malackasundet från slutet på 1700-talet så börjar britterna också få allt större intressen. De är intresserade av att få råvaror från Sydöstasien. De är också intresserade av att ha en stödjepunkt mellan Indien och Kina i det här, de här handelsvägarna. 1819 så grundar den här mannen här, Sir Thomas Stamford Raffles, han som då är engelsman, han grundar då Singapore som blir centrum för den brittiska så att säga kolonialväldet i det här området. Och det här växer väldigt snabbt och blir en väldigt framgångsrik handelsstation. Men ett problem för britterna här då, det är det omfattande sjöröveriet. Vad Raffles menar att det här beror på, det är att holländarna som då under 200 år har varit i det här området har drivit en sån hänsynslös monopolistisk politik så att den har då tvingat ut inhemska handelsmän från handeln och lämnat dem med lite annat val då än att ägna sig åt sjöröveri. Han är ganska optimistisk nu när britterna kommit dit, ska civilisera och se till att frihandel kan bedrivas. Så han säger, vi kan se fram emot ett nära förestående slut på sjöröveri och människohandel. En tid när haven kommer att ligga öppna för handelns frihet och den brittiska flaggan ska vaja över dem till skydd. Raffles dör 1826 och man kan säga att hans plats som den främsta brittiska auktoriteten på malajisk kultur och historia tas över av John Crawford, en skotte som också verkade som guvernör i Singapore på 1820-talet. Han var inte lika optimistisk som Raffles om att det skulle bli ett snart slut på piratverksamheten. Han menade istället att sjöröveriet hade blivit en inbäddad del i malajernas kultur och ras, att det här är liksom kopplat till deras rasmässiga drag. Han säger, malajerna är barbariska och fattiga och därför rovlyssna, trolösa och blodtörstiga. Han tror i och för sig också på sikt att de ska kunna börja ägna sig åt handel, men för att hjälpa dem på vägen så måste man då statuera exempel, och det menade då Crawford att man ska göra genom att bland annat förstöra några av de främsta piratnästerna, bränna byar, skjuta skepp till sanks och så vidare. Och det här är viktigt att notera då, att vad som händer här är att man börjar se sjöröveri som kopplat till ras, vilket man ju alltså inte har gjort tidigare. Om vi tänker oss 100 år tidigare när de här europeiska sjörövarna ägnade sig då åt piratverksamhet i Atlanten, då sågs det ju som att de var individuella brottslingar och de var ju så att säga utav samma härkomst då som andra europeer. Men med den här kopplingen då mellan ras och sjöröveri så gör man också då, lägger man grunden för en kollektiv skuldbeläggning och för att då utöva våld mot så kallade piratstammar i det här området. En annan sak händer också här i London. 1825 så stiftar parlamentet en lag om skottpengar på pirater. Den här lagen kommer egentligen till i det sydamerikanska sammanhanget där man har problem med pirater som då är så självständighetskrigare för de sydamerikanska länderna. Men enligt den här lagen så ska då besättningen och soldaterna på ett fartyg som konfronterar pirater, de ska få dela på 20 pund för varje pirat som de dödar eller tillfångatar, vilket inte händer så ofta, men det händer. Och 5 pund för varje pirat som lyckas komma undan, som de så att säga skingrar. Och vad som händer sen är kanske inte så svårt att räkna ut. Från 1830-talet så genomför den brittiska flottan flera operationer mot pirater i Malackasundet längs Sumatras kust och norra Borneo. Och det är alltså tusentals då påstådda pirater som mister livet i de här. Ett exempel är 1836 när den brittiska fregatten Andromache, som ni ser här i mitten, stöter på vad man trodde då var en piratflotta om 3 fartyg söder om Singapore. Britterna öppnade eld och de malajiska skeppen träffas och börjar sjunka. En skotsk officer, Colin Mackenzie, var ombord på det här fartyget, inte som i tjänst utan han var passagerare, så han deltog inte i detta. Men han skrev till sin fru och berättade om vad som hände. Och nu citerar jag honom här. Efter att hela besättningen i desperation hade hoppat i vattnet började slaktarbetet med musköter, pikar, pistoler och sablar. Jag mådde illa av åsynen, men det var ren och skär nödvändighet. De bad inte om nåd och fick ingen heller. Men det förtvivlade uttrycket på vissa av deras ansikte
ansikten när de utmattade av att dyka och simma vände sig mot oss för att få dödsskottet eller dödsstöten fick blodet i mina ådror att frysa till is. Det sammanlagt så dog ett 80-tal pirater i den här sammanstötningen, varav en stor del förmodligen var slavar, för det var slavar som rodde de här fartygen, tog man ingen hänsyn till. Men dessutom lyckades man faktiskt ta till fånga 9 personer. De fördes till Calcutta för att ställas inför rätta, men de frikändes. Åklagaren menade att det fanns inga bevis för att de hade tänkt ge sig ut på några piraträder. Det var inte heller de som hade konfronterat britterna först, utan de hade blivit beskjutna och sen agerat i självförsvar. Så de släpptes. Det här hindrade ju dock inte att man fortfarande betalade ut prispengarna till besättningen och soldaterna på Andromache, som då fick dela på 1825 pund. Sen blev det värre. James Brooke hette en engelsk äventyrare, soldat från början. Han köpte ett fartyg, samlade ihop en liten privatarmé och hjälpte sultanen av Brunei med att slå ner ett uppror. Som tack så utnämndes han till Raja, kung då, utav Sarawak på norra Borneo 1841. För honom så passade den här idén om pirater och piraterna kopplade till ras just väldigt bra in i hans försök att få mer makt över sitt nya kungarike och också stimulera handeln. Han övertygade den brittiska regeringen och flottan om att det bästa sättet att bli av med piraterna var att skjuta alla misstänkta skepp i sank och att bränna alla byar som på mer eller mindre goda grunder kunde antas hysa pirater. Och det gjorde man också med stor entusiasm och energi i flera flottoperationer under 1840-talet på runt norra Borneo. Det här kulminerade 1849 i ett så kallat slag eller massaker, eller hur man nu vill betrakta det, vid Beting Marau, som ni ser här utanför Sarawaks kust, där omkring 500 påstådda pirater dödades och flera byar och skepp brändes också. För besväret så lämnade man en räkning på 20 700 pund för de här 500 dödade piraterna och ytterligare drygt 2000 som man hade skingrat till parlamentet. Sammanlagt så uppgick prispengarna det året till över 100 000 pund. I parlamentet så väckte det här inte oväntat en hel del kritik. Både på grund av de stora summorna som man var tvungen att betala ut, men också att man började ifrågasätta själva dödandet i sig. En parlamentsledamot, Richard Cobden, som ni här ser som porslinsdocka, han sa: förlusten av liv var större i Englands än Englands i Trafalgar, Köpenhamn eller Alger, men det ansågs lämpligt att förbese en sådan förlust av människoliv som om det handlade om så många hundar. Man tillsatte då en parlamentarisk utredning för att utreda anklagelserna mot Brooke om övervåld i samband med de här piratkampanjerna. Han friades i och för sig, men han miste samtidigt stödet från den brittiska flottan. Och efter mitten av 1800-talet så blev man betydligt mer återhållsam i Sydostasien med att använda våld mot pirater. Som avslutning måste jag ändå nämna det, ska vi säga, smått ironiska här i att Singapore, samtidigt som britterna då bedriver de här stora kampanjerna, jagar pirater till havs och bränner ner byar och så vidare, utvecklas till vad man ändå kan kalla det främsta piratnästet i området. Den brittiska frihamnen har ett läge mitt i de här globala och regionala handelsstråken med massor av rikt lastade fartyg som passerar i närheten. Det var lätt att komma över vapen och ammunition. Det fanns också skrupelfria besättningar som man kunde rekrytera, och man kunde få information om vilka fartyg och vilka rutter och vilka laster de hade. Myndigheterna hade samtidigt små befogenheter att agera mot de här piraterna och disponerade bara över ett eller två fartyg för det mesta för att patrullera de här farvattnen. Och efter utfört värv så kunde man återvända till Singapore och sälja bytet med god förtjänst, no questions asked. Det såg inte riktigt ut som Singapore avbildas i Pirates of the Caribbean, del 3. Men det innehåller en hel del mått av sanning i sin andemening. Tack så mycket.